Något som jag har lagt märke till är att jag på vintern kan må rätt dåligt. Jag kan känna mig ledsen och nedstämd utan någon direkt anledning. Och jag har förstått att det är ganska många som upplever detta. Det finns många anledningar till att man kan må dåligt. När det kommer till just det här med nedstämdhet under vintern och hösten så har forskarna sett att det verkar vara kopplat till att det är mörkt under den här tiden. Vi har träffat en som har forskat på det här sambandet mellan mörker och nedstämdhet och depression. Jag heter Baba Prince och jag har arbetat... Baba är psykiatriker och har ägnat många års forskning inom detta ämne. I kroppen finns det ämnen som kallas hormoner. Och dessa påverkar hur kroppen fungerar och hur vi mår. Melatonin är ett hormon som bildas när det är mörkt och som gör att vi blir dåsiga och sömniga. Så att vi ska somna helt enkelt. På vintern är det mörkt när vi går till skolan och det är mörkt när vi går hem. Vi får alltså inte så mycket solljus på oss och det bildas mycket melatonin. Och detta tror många kan vara en stor anledning till att folk upplever vinternedstämdhet eller trötthet. Olika människor påverkas olika mycket av det här. Vissa kan bara känna sig lite nedstämda medan andra blir deprimerade. Något som har använts som behandlingsmetod för vinterdepression är ljuslampor. En ljuslampa är en lampa som lyser extra starkt för att försöka efterlikna solens intensitet. Baba berättar att om man lider av vintertrötthet så är man trött under just vinterhalvåret. Då kan man till exempel känna sig mindre glad och kanske så orkar man inte lika mycket som vanligt. Och ofta är det så att man drar sig undan och är mer för sig själv. Det är ju inte alla som har en ljuslampa hemma. Men det finns många andra saker man kan göra för att må lite bättre. Att röra på sig är något som har visat sig funka bra. Att träna eller att gå en liten promenad när det fortfarande är ljust ute. Att ha fasta sömnrutiner och att äta ordentligt kan också hjälpa. Och något som är viktigt, det är att umgås med personer man tycker om, med familj eller med vänner. Även fast man kanske vill dra sig undan lite grann och inte riktigt orkar vara social, så kan det hjälpa i slutändan. Man ska helt enkelt göra saker man mår bra av att göra, saker man blir glad av. Och innebär det att ta en liten bit choklad, ja då ska man göra det. Det säger i alla fall experten Baba. Man ska inte behöva må jättedåligt. Känner man att man inte klarar av vardagen så måste man söka hjälp. Prata med en vuxen, en förälder, någon på skolan eller bara någon som du litar på så kan ni lösa det tillsammans. Nu ska jag ta en bit choklad. För det mår jag bra av.